Nej, men jag pallar inte shit my shit. Men jag ska se, alltså, kan du väl lägga upp det? Start. Ser du nu? Escape. Yes. Ajt. Estudis Nivor! Ja. Sorry, ja. Oh. I alla fall, du fick det där typ konstiga spray. Nivor! Jag fick tillräckligt med guld för att... Oh, jävlar, 3 rares. Eller hur? Hey, victory post. Nexus och Garrosh. Ja, men jag fick till och med guld för att köpa Legendary. Nivor Dekins! Nähä, okej, okay, ingenting. Jag har redan typ 5 skins till Zenyatta. Super. Super. Jag sista, en till. Det är 2 till. Boom! Oh my god, inte så... Oh my god, ey, du kan köpa Blanco. Jaha, har Genji... Visst. Han har ju fan Chrome, eller ja, Chrome skinnet equipat på den här bilden. Lol. Ja. Yeah. Och sista. Fuck. Jo. Ah! Boom! Epic. Uh-huh. Okej. Okay. Jag vet inte om jag har någon epic skin till honom. Men visst. Horizon, jag hade den förut i typ beta. Hey, Heroes. Va? Heroes och vad är det? Alltså Heroes, nej, vänta. Men fuck. Jag ska bara kolla om jag hade något till honom redan. Är det bara en vanlig. Så, okej, okay, vilken skin till Winston? Det var någonting. Jag köpte Frogstone. Nej man, här kommer, jag bryr mig inte om... Blanco. Ej. Vilken skin ska jag vad det... Ska jag köpa på Winston? Eller Bastion med det? Ja, Bastion. Jag blir inte där. Gearbot eller Steambot? Woodbot. Steambot så tycker jag. Jag gillar Steambot mer. Gearbot verkar typ mer av så här typ använt och kött. Jag gillar inte färgerna. Fast jag gillar att du bara, fast jag har nu i den här också. En vit du. Jag gillar Gearbot, eller Steambot mest. Jag vet inte vad jag ska kunna hur han ser ut. Du får bestämma det där.